Erik Harding som var officersaspirant omkom i en flygolycka sommaren 1941. Också en pilotkollega omkom och två andra skadades svårt. Man hade precis startat från Såtenäs flygplats utanför Lidköping för en bombövning då flygplanet drabbades av motorstörningar. På väg tillbaka till flygplatsen blev farten för låg, planet vek sig och störtade i vattnet. Flygplanstypen, en tvåmotor i B16 Caproni, var ökänd för ständiga motorstörningar. I tidningarna gick flygplansmodellen som drabbades av ett stort antal haverier under namnet ”Den flygande likkistan”. Erik Harding var född den 20 december 1920 och hade gått i skola i Halmstad där han tog studentexamen 1940. Han var son till lantbrukarparet Evald och Berta Harding i Ölserud i Värmland men var bördig från Harplinge, där hans farmor Tekla Eriksson också var bosatt. Erik hade förresten en bror, Bertil, som tre år efter olyckan bildade en grupp bestående av frivilliga svenska medlemmar, Grupp Fritjof, som förde gerillakrig mot tyskarna i Norge.